Den prisbelönte fotografen Peter ten Hopen besökte Karlstad den 11 oktober i samband med vernissagen för hans utställning Spirit for Change. I samarbete med organisationen Hand in Hand så har Peter fotograferat människor i de fattigaste delstaterna i Indien. Hand in Hand, som får stöd från SIDA, arbetar med att bekämpa fattigdom genom entreprenörskap. Fotoutställningen ingår i Karlstads kommuns arrangemang Globala Karlstad, där kommunen vill inspirera Karlstadborna till att agera lokalt och på så vis påverka globalt. Det var så att jag fick ett förslag från Fotografiska i Stockholm, museum Fotografiska, fotomuseet, och de undrade om jag var intresserad att skapa en utställning just för Hand in Hand då. Och det skulle handla egentligen om Spirit for Change, var temat på utställningen då. Och Hand in Hand jobbar ju mest i Indien, mest i södra Indien för den delen, Tamil Nadu. Och jag fick väl direkt inspiration egentligen att skapa egentligen en utställning om vardagslivet i de här mindre samhällena just i södra Indien. Delvis på grund av det Hand in Hand gör, att de stödjer ju människor med entreprenörskap. De försöker att människor ska stanna kvar på landsbygden, och i sin tur då att barnen kan gå till skolan där och skaffa sig egentligen ett fungerande liv på landet då. Problemet är att människor lämnar landet och flyttar till städerna och väldigt ofta hamnar ännu mer fattigdom. Så jag hade en idé om att jag skulle vilja egentligen visa då egentligen vardagslivet i dessa små byar, kan man säga. Och så blev det den här utställningen, kan man, men jag har sedan också producerat en del film där vi konkret visade då vilka skillnad det gör för människor som får då det här lånet och sedan kan bygga ett bolag just på grund av det här lånet och i sin tur då kan ta sig ur generationer av fattigdom som ändå 400 miljoner människor i Indien liksom lider av. Det är fattigdom. Hur var det att möta de här människorna och jobba där nere? Ja, nej, men det var bra, tycker jag. Väldigt, ska man säga, på ett sätt också ganska, jag har jobbat och rest i Indien i mer än 23 år nu på olika uppdrag och på semestrar för min del. Men det är intressant att se då att man har alltid noterat såklart den enorma fattigdomen, men det är otroligt intressant att se när man kommer till byarna vart de i sin tur stannar kvar där och har ett väldigt bra liv på grund av ett företagande. Så på ett sånt sätt tyckte jag var en liten aha-upplevelse, liksom, nästan en liten reflektionskänsla. För det är möjligt och så ska det vara. Detta är, tycker jag, det bästa exempel jag har sett på fattigdombeskrivning generellt. Finns det något speciellt som du tog med dig ifrån resan? Det var den här medvetenheten, för jag jobbar ju såklart som fotograf själv med just dessa frågor, eller fattigdom eller krig i mer än en 15 år. Och när man ser så pass goda exempel då, för att hej, vi kan göra en enorm ändring, vi kan påverka det här otroligt mycket när man börjar jobba utifrån rötterna i samhällena. Det tycker jag, för mig var det en fantastisk upplevelse att se det där. Och jag ändå måste jag säga faktiskt också en ganska kritisk person såklart med min bakgrund som journalist och fotograf i så pass många år. Så man är inte så lätt flörtat på det sättet. Men jag var väldigt imponerad av att se just dessa exempel. Och i den enorma, 10 miljoner människor har fått nya jobb. Och motiven, och du beskrev en bild här tidigare under ditt föredrag, att den är inte så laddad, men egentligen är den laddad. Kan du beskriva den bilden? Ja, det är en bild på en mamma som fläter väldigt tidig morgon dotters hår innan hon går till skolan. Bilden är laddad i den bemärkelsen att när man ser bilden, ja, den är vacker, kanske till och med lite poetisk, ljuset är fint, men samtidigt att barnen kan gå till skolan, säger så här i Indien, extremt många barn. Indien är en av de här länderna i världen vart det finns mest barnarbete. Men just som
Det vill säga barn som aldrig ens ser en klasslokal inifrån. Så i det här fallet är det otroligt att se då. Hon kan gå till skolan. Hon är en del av då ett entreprenörskap likaväl då. Och det betyder att mamma har pengar att kunna skicka barnen till skolan. Och barnen är inte kvar hemma för att jobba för mamma eller pappa. Så visst, sån där bild blir ju extremt laddat på det sättet. Har det gett resultat av den här utställningen? Du menar om resultat, hur det har blivit? För mig, det är svårt att mäta för min del. Resultatet för min del tror jag som fotograf är att vi i våran tur når ut med våran berättelse. Att vi i våran tur säg, kommer här till museet här och har jättemånga besökare på en föreläsning och vi kan berätta om den här berättelsen och skapa en medvetenhet eller kanske kan man starta en dialog eller för deras på något sätt, det handlar tror jag väldigt mycket om att vi måste nå ut med vårt material för att kunna också ha, att människor ska ha förståelse här i Sverige. Men vad är fattigdom? Fattigdom kan bestridas. Det finns olika sätt att bestrida fattigdom. Det är inte bara att ge pengar hela tiden. Det handlar inte om det. Det handlar också om konkret arbete med just som börjar i rötterna i små byarna. Vad man bygger upp, ska man säga, en värdighet igen hos människor. Och det är ju detsamma. Överallt Sveriges avbefolkas väldigt, väldigt snabbt. Människor flyttas där, varför ska det vara så? Det finns så många tankar som kan komma upp och det är många som har just kommenterat just detta då, att herregud, vi måste ju skapa tillfällen på landsbygden och det gäller ju varje land. Har du ställt ut här i Karlstad, Värmland förut? Jag tror det faktiskt, men det är så att jag var några gånger årets fotograf i tävling årets bild, så jag tror nu att de där utställningarna har varit här, men jag själv inte varit och hälsat på dem faktiskt, men så det har jag nu säkert ställt ut tidigare.